Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter fjäderbenslagring Volkswagen Polo 4 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de främre hjulen. Använd hylsnyckel nummer 17 och fastnyckel nummer 16. Skruva loss muten och avlägsna krängningshemmalänken från fjäderbenet. Koppla loss kablarna. Använd hylsnyckel nummer 10. Koppla loss kablarna och bromsslangen från stötdämparens montering. Använd hylsnyckel nummer 18 och XZN nummer M14. Skruva loss muten och avlägsna stötdämparens nedre fästbult. Koppla loss styrspindeln från fjäderbenet. Öppna motorhuven. Använd hylsnyckel nummer 13. Skruva loss toppsäten från stötdämparens montering. Avlägsna fjäderbenet.
Använd ett specialverktyg för att komprimera fjädern. Använd kombinyckel nummer 21 och sexkantsnyckel nummer 6. Avlägsna kolvstångens fästelement från stötdämparen. Avlägsna fjäderbenets övre anordning. Installera den nya fjäderbensanordningen. Använd kombinyckel nummer 21 och sexkantsnyckel nummer 6. Skruva fast tryckstångens övre fästelement på stötdämparen. Sätt tillbaka stötdämparen i hjulhuset och säkra den. Använd hylsnyckel nummer 13. Dra åt fjäderstötans monterings övre fästelement. Stäng motorhuven. Förse nedre styrarmen med domkraftstöd. Använd hylsnyckel nummer 18 och XZN nummer M14. Dra åt fästmutärn som kopplar samman fjäderbenet med styrspindeln. Använd hylsnyckel nummer 10. Koppla tillbaka kablarna och bromsslangarna till stötdämparens montering.
Använd hylsnyckel nummer 17 och fastnyckel nummer 16. Säkra krängningshemmalänken till fjäderbenet. Installera hjulet. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.